Har du alltid önskat dig en ID-Buzz men tyckte att den var lite för töntig? Ja, då har du nu den här lilla sötnosen, eller tuffa sötnosen kanske man ska säga. Det här är ID-Buzz GTX, alltså en snabbare och fyrhjulsdriven version av ID-Buzz. Det ska faktiskt komma GTX-versioner av både den långa och den korta versionen av den här. Och den korta kommer då få batteriet på 79 kWh och den långa kommer få batteriet på 86 kWh. Det kommer också göra lite diff på laddningen där om jag inte minns rätt. Det korta lilla batteriet har 175 kW laddning och det större batteriet har 200 kW. Den här har alltså två motorer. En vanlig bak tänkte jag säga, med den som vi hittar i den vanliga varianten bak och en lite mindre fram. Och tillsammans ska de här ge då 250 kW eller 340 hästar. Beroende på vilken version man väljer så går det olika fort såklart. En större bil är lite långsammare och så vidare. Men som snabbast ska den göra 0-100 på 6,5 sekund. Det är inte jättefort för en sportbil, men det här är ingen sportbil. Dragvikten på de här har ökat med i det här utförandet. Och väljer du den korta versionen så kommer du kunna dra 1800 kilo och med den långa versionen kommer du kunna dra 1600 kilo. Det här är den helt röda versionen med svarta fälgar och det här är nog den långa, va? Ja, det här är långa. Tycker den är lite cool. Lite, vad ska man säga? Jag vet inte om en sån här bil kan bli ungdomlig, men den blir i alla fall ungdomligare. Lite sportig. Kanske i alla fall passar som bil, som liksom supportbil till en sportbil. Det finns en annan också i tvåtonslock som vi går kolla på alldeles strax. Just den här har de här små grejerna fram som alla bilar i GTX-serien från Volkswagen har. Det mesta känner vi igen. Det är inte så jättestora skillnader. Ja, små läppar här nere. Kollar vi här på insidan. Så är det GTX-stolar här bak också faktiskt. Med de röda detaljer. Det här är ingen GTX-detalj, men det är lite gulligt här tycker jag. Vad snygga de här. Här finns det då alltså en 3D-rad om man vill ha det. Här inne är det inte heller jättestor skillnad, men vi har lite GTX-brodyrer här, så här. Och röda sömmar och ett trevligt material faktiskt. Med de här, vad är det nu för någonting? Och GTX-ratten. Det känns ändå, med den här också så känns det ju faktiskt, och den där så känns det ju lite sportigt måste jag säga. Ja, jag tycker att det känns tillräckligt sportigt för den här bilen tycker jag. Den här finns ju såklart också i tvåtonslack, här då i silver och den här GTX-röda. Nästan så att jag tyckte att den helröda var snyggast. Generellt sett så är ju den här snyggast när det är tvåtonslackad, men kanske inte just i det här fallet. Att en ID-Buzz skulle vara sportig på riktigt bli en sportbil, det finns det ingen som varken vill eller tänker, men det här gör den lite roligare. Men som sagt, jag bara tittar på den så att jag vill provköra den också lite grann. Jag tror att det här kan vara en kul bil. Välkommen till världen!